spelade mycket musik ihop. Och då tyckte jag att nu ska jag ha lite inspiration, och det var i vägen till Nashville och till Memphis. Och det är klart att, jag tror du säger om resan, men väldigt mycket intryck var det. Och inte minst var med både om spännande saker och till otäcka saker. Jag tänkte att fördjupa mig i det, men en sån där resa, den innehåller väldigt mycket. Framförallt så en sak som jag kom till insikt när jag kom hem, att man älskar ju där man bor också. Man ser med tillförsikt fram att det finns något fint att bo i Norrbotten. Och kanske ni känner igen det. Men det är många av oss som varit i USA och rest och i södra USA. Ja, det är väldigt, väldigt mångfacetterat, väldigt mycket musik i Nashville, fantastisk musik, och även i Memphis. Men det fanns även en osäkerhet, en oro, till och med att det hände, en händelse på bussen hem där vi var med en kille som blev knivhuggen. Så att, det var det som blev otäckt. Men annars var det en fantastisk resa i övrigt. Men vi ska fortsätta med något som också är väldigt fint. Tell me that your sweet love hasn't died.